Vi har antagligen förstått att det kanske inte är en bra idé att ha en server vidöppen mot internet. En server som vem som helst kan göra vad som helst på, varifrån som helst. Det där känns som någonting som vi behöver kontrollera lite grann. Tiden har kommit fram att prata om brandväggar i Linux. Så vad är en brandvägg då? En brandvägg är helt sonika en programvara som man kör på en dator. Och den här programvaran ser till att skydda nätverket mot trafik som man inte önskar att få in på nätverket. Låt oss säga att du exempelvis har en filtjänst för företagets filer på en dator. De vill vi ju kanske inte ska vara åtkomliga från hela världen utan kanske bara ifrån företaget som vi sitter på. Man använder sådana här brandväggar som ett skydd mellan två stycken nätverk. Normalt sett så är det mellan det yttre nätverket som är någon form av internet och det inre nätverket som är något form av privat nätverk, ett företag eller en organisation eller något liknande. När någon försöker ansluta ifrån internet till våran servertjänst som vi har inne på vårt företag så kontrollerar brandväggen om det här är tillåten eller otillåten trafik. Det finns några olika typer av brandväggar. Tre stycken kan jag väl komma på rakt upp och ner i alla fall. Den absolut vanligaste typen av brandväggar är en paketfiltrerare. Paketfiltreraren tittar helt enkelt på vad är det för paket som vill promenera in på vårt nätverk och utifrån det här bestämmer sig för om det är tillåtet eller otillåtet för det här paketet att komma in på nätverket. Nästa variant av brandvägg är proxylösningar. Proxylösningar fungerar på ett lite annorlunda sätt. Om våran brandvägg är av typen proxybrandvägg så kommer vi i våran proxybrandvägg att installera till exempel en modul som hanterar webbtrafik. Vi kan då konfigurera den här modulen att tillåta alla anslutningar på portnummer 80 exempelvis eller bara anslutningar från en viss världsdel eller bara anslutningar på udda veckonummer. Vi kan konfigurera sånt i den modulen som är installerad i vår proxybrandvägg. Ofta använder man i kombination med någon av de övriga brandväggarna så kallad deep packet inspection. Låt oss säga att en person har tillåtelse att skicka mail. En person som jobbar inne på företaget får lov att skicka mail. Låt oss nu säga att den här personens dator blir infekterad av någonting som vill sätta igång och skicka ohyggligt mycket mail. Tusentals mail i sekunden. En deep packet inspection-apparat är lite smartare än paketfiltreraren exempelvis. En paketfiltrerare skulle kolla till sina listor och sagt jajamensan, när klienten får lov att skicka e-post. Medan Deep Packet Inspection gör en liten analys av det hela. Den här personen kanske brukar skicka ett mejl i timmen och helt plötsligt så ska personen skicka tusentals mejl i sekunden. Låter det här rimligt? Troligen inte. Och Deep Packet Inspection kan då se till att kontrollera det här och stänga av möjligheten för den här personen att skicka mejl. Nu börjar vi komma in på funktionalitet som egentligen inte hör till Deep Packet Inspection. Men på ett ungefär funkar det sådär. Om jag till exempel vill skicka ett mail innehållande ett virus så skulle den vanliga paketfiltreraren sagt jajamensan, det går bra att skicka mail. Medan Deep Packet Inspection skulle analyserat innehållet i mejlet, kommit fram till att det är ett virus som ska skickas och troligen blockerat det hela. En dator ansluten till internet får attackförsök på sig. Om du installerar en dator eller stoppar i nätverksladden till en dator
tar det inte många sekunder ens förrän det finns attackförsök på datorn. Det här gör till exempel brandväggar till en viktig sak att tänka på. Har en illustration här som ganska enkelt förklarar hur en brandvägg fungerar. Brandväggen ser vi i mitten av bilden här. Det är en mur helt enkelt och i muren finns ett hål. Låt oss säga att jag på insidan har en webbserver. Webbservern lyssnar på port nummer 80 efter trafik. Alla får lov att surfa till min webbserver precis på samma sätt som webbservrar normalt sett fungerar. Från internet eller jordgloben i det här fallet kan det då komma försök att kommunicera med en dator på insidan med hjälp av mailprotokoll eller kanske ligger det någon hemlig filserver eller något liknande på nätverket. Brandväggen tar paketet som vill komma in, ser på paketet att det här paketet vill komma åt min filserver. Det blockerar jag. Det kommer någon annan förfrågan. Någon vill använda min mailtjänst. Nej, det blockerar jag. Och i det tredje fallet, någon vill använda min webbservertjänst. Ja, det är helt okej. Så det paketet blir liksom grönt och släpps igenom. Man kan kort och gott säga att en brandvägg skyddar mot allting utom det som släpps igenom. Om vi tillåter webbtrafik att komma in på vårt nätverk så har vi helt enkelt tillåtit webbtrafik och oavsett vilken typ av webbtrafik det är så är den tillåten. I alla fall i paketfiltrerarfallet, om vi väljer att bygga ut vår brandväggsfunktionalitet med Deep Packet Inspection så kan vi tillåta paketet men även göra en liten djupare kontroll av vad paketet har för avsikt att göra. När vi pratar om paketfiltrerande brandväggar, vilket är det vi kommer att använda oss av, så är det då de här fem sakerna som vi tittar på för att dra ett beslut huruvida det är okej eller inte okej för paketet att komma in på vårt nätverk. Vi kan titta på vilken adress som är mål för vår trafik, alltså vilket IP-nummer vill paketet kommunicera med. Vi kan se vilken port vill paketet kommunicera med. Vi kan ju ha på samma server, till exempel databasserver, webbserver, mailserver, någonting helt annat server. Vi kan använda porten för att avgöra vilken typ av kommunikation som den här paketet vill nyttja sig av och säga ja eller nej beroende på det. Vidare så kan vi kontrollera vilken är källadressen, den som stod bakom det här paketet, vilken adress kom den personen ifrån. Kanske vill vi bara tillåta, låt oss säga svenska IP-adresser att kunna kommunicera med våran tjänst. Kanske vill vi bara tillåta adresser ifrån Uruguay att kommunicera våran tjänst. Vi kan låta källadressen ligga som ett beslut också. På samma sätt som vi kan använda målporten, alltså vilken tjänst som vill nyttjas, så kan vi även använda oss av källporten för att göra ett beslut. Sista som vi kan göra ett beslut på är vilket protokoll som används på nätverksnivån i det hela. Är det vanliga TCP-protokollet? Är det UDP-protokollet? Kanske är det någon som vill prata ICMP-protokollet med oss och så vidare. Vi kan använda även vilket protokoll som avses som beslut för att göra ett val i det hela. På det här sättet fungerar helt enkelt paketfiltrerande brandväggar och det är på de valen som vi kan ta ett beslut huruvida vi ska släppa in paketet eller inte. Vi har kikat lite grann på mjukvarubaserade brandväggar men tänkte vi kan väl ta och titta i alla fall hur en hårdvarubrandvägg ser ut.
Framför oss i bilden ser vi en brandvägg från tillverkaren Cisco. Brandväggen heter ASA 5520. Det här är en hårdvarubrandvägg. Den här prylen, den här pizzakartongen, kan en enda sak, och det är att agera brandvägg. Det enda apparaten kan är att analysera trafik som passerar den och dra ett beslut huruvida det här paketet får komma in på nätverket eller inte. Hårdvarubaserade program eller hårdvarubaserade brandväggar blir väldigt bra att använda för lite större organisationer. En hårdvarubaserad brandvägg kan dra beslut extremt snabbt. Hårdvaran i den här brandväggen är verkligen optimerad för att kunna göra just beslut för trafik som kan få lov att komma in eller inte. Hårdvarubrandväggar är ohyggligt snabba på att låta trafiken flöda igenom den. Hårdvarubrandväggar dock kostar lite pengar. Kanske kan det vara effektivare i många fall att använda en programvarubaserad brandvägg. Kan för övrigt nämnas det att i väldigt många fall så har organisationen en hårdvarubrandvägg som skyddar, och tjänsterna i sig, servrarna som faktiskt huserar trafiken, eller förlåt, som huserar programvaran, webbserver exempelvis, har väldigt ofta en programvarubaserad brandvägg som ytterligare kan kontrollera saker och ting. Vad det gäller programvarubaserade brandväggar så finns det väl två stycken varianter som kanske sticker ut lite mer än vanligt. Vi har till exempel de som antingen skyddar ett helt nätverk eller de som skyddar enstaka hostar. Exempel på programvarubaserade brandväggar som skyddar hela nätverk, så har vi exempelvis Watchdog som är en väldigt stor spelare på brandväggsfronten. Vi har ASA-brandväggen som vi tittade på alldeles nyss. Vi har Firewall One och flera andra leverantörer av brandväggar avsedda för att skydda hela nätverk. Vi har dessutom de som är då avsedda snarare för att skydda enstaka hostar, alltså enstaka datorer eller virtuella maskiner för den delen också. Vi får inte glömma av att nämna Windows Firewall, som är antagligen världens mest absolut vanligaste brandvägg. Med Windows följer det med en intern brandvägg som skyddar mot en hel del. I princip alla tillverkare av antivirus som jag känner till har dessutom också en brandväggsfunktionalitet. De kan exempelvis heta Symantec, Endpoint Protection eller något liknande. Tar du vilken tillverkare av antivirusprogram som helst så kan du nästan lägga på Endpoint Protection efter namnet, och där har du en programvarubaserad brandvägg avsedd för att skydda enstaka hostar med. Vi kan då skapa oss brandväggar antingen som hårdvaru eller som programvaru. Det finns naturligtvis många fördelar med att använda just hårdvarubaserade brandväggar. Om man exempelvis vill ha lite mer funktionalitet av sin brandvägg, om man vill exempelvis kunna använda sin brandvägg som ändpunkt för VPN-kommunikation, någonting som är mycket vanligt, då är det definitivt en hårdvarubaserad programvara eller hårdvarubaserad brandvägg som vi är ute efter. Prestandan i de här är ohygglig i många fall, och vi kan nästan komma upp i wire speed med att använda oss av en hårdvarubaserad brandvägg. Kan exempelvis nämnas att den här Cisco ASA 5520 som vi såg bilden på, om du har en 1 gigabits uppkoppling så kan du få ut nästan 1 gigabit krypterad trafik
Detta på grund av att som tilläggsmodul kan man till den brandväggen köpa en VPN-modul som bara hanterar just VPN-trafik, vilket gör att hastigheten på krypto blir ohyggligt snabbt. Vi återvänder till våra programvarubaserade brandväggar och landar på standardalternativet att använda sig av i Linux i stort och Debian i smått. IP-tables är en vidareutveckling av tidigare varianten som heter IP-chains. De fungerar på ungefär samma sätt. IP-tables är ett system som vi kan använda oss av för att låta en dator agera brandvägg. Brandväggen är ju, som vi har kommit fram till, barriären helt enkelt mellan det betrodda nätverket och det opålitliga nätverket, exempelvis mitt företag och internet. Brandväggen i Debian heter IP-tables och IP-tables fungerar på det sättet att i kärnan, i Linux-kärnan, finns det då inbyggt stöd för att kunna hantera och filtrera trafik som har med nätverket att göra. IP-tables lägger sig som en liten filt över Linux-kärnan och det är den som vi helt enkelt skyddar av den enkla anledningen att all trafik hanteras naturligtvis av just Linux-kärnan. Så lite kort och gott då. Ta bort mig själv så att ni ser texten där. Hur funkar då IP-tables? IP-tables fungerar på det sättet att vi använder oss av tables, chains, rules och targets. Tables, ja, det är då tabellerna som helt enkelt består av kedjor helt enkelt. En kedja i sin tur är mina regler. När det kommer in ett paket på mitt nätverk så tar jag emot det här paketet och letar i min chain, i mina regler, efter en regel som säger att det här paketet ska tillåtas eller det här paketet ska droppas, det vill säga inte få lov att komma igenom. Vi letar i våra regler tills dess att vi helt enkelt hittar en matchning och det som händer då är att vi tar då ett beslut. Rules är reglerna som berättar för systemet vad som ska hända med det här paketet. Ska det få lov att komma in eller ska det inte få lov att komma in? Slutligen har vi target. Targeten är helt enkelt det beslutet som vi väljer att göra med paketet. Kanske acceptera in det på nätverket eller avvisa paketet eller vad det nu kan vara för någonting. Kika lite vidare. Tables och chains kan vi väl nämna lite grann. Vad det gäller starten på våran kontroll av det här så har vi då tre stycken så kallade chains, tre stycken platser. Trafiken kan vara inkommande eller utgående eller trafik som ska forwardas, det vill säga trafik som ska till någon annan stans helt enkelt. Den här filtertabellen är ju den mest använda som vi har. Antingen kan saker och ting komma in på nätverket. Det är en kedja som helt enkelt styr paketen som vi tar emot som server. Det kan vara utgående. Där sätter vi regler som ska gälla för utgående trafik. Och vidarebefordringen eller forwarden. Det där är ju helt enkelt reglerna som styr vad som händer med paket som ska dirigeras om av servern, trafik som ska någon annanstans helt enkelt. På det sättet kan vi kort och gott säga att IP-tables fungerar. Vi kommer fram till nästa grej, target. Target är ju helt enkelt vilket mål som vi har med trafiken. De målen som vi har att välja på är accept, return, drop och reject. Accept-regeln helt enkelt låter paketerna bli accepterade och kommer att släppas in genom brandväggen. Om vi kommer till nästa fall, drop. Drop ser till att droppa paketet. Det finns ingenstans, ingen regel som
motsvarar det här. Så det paketet, det tar vi helt enkelt och släpper. Nästa variant som vi kan tänkas vilja ha är reject. Och reject-paketet kommer helt enkelt att göra ungefär samma sak som drop. Fast med den skillnaden att vi berättar för avsändaren av paketet att det här släpptes inte igenom. Säkerhetsmässigt brukar man sällan använda just reject av den anledningen att om vi droppar ett paket utan att berätta något för avsändaren så berättar vi heller ingenting om oss själva. Olika brandväggar, olika versioner berättar saker och ting på lite olika sätt. Vi vill inte ge information till en attackerare. För om brandväggen är involverad, då kan vi vara i princip säkra på att det är någon som försöker attackera oss. Korrekt trafik skulle inte ha landat i brandväggen till att börja med. Ett litet exempel på hur IP-tables fungerar. IP-tables är ju ett kommando som ligger i kärnan och av den anledningen så behöver vi vara rotanvändare för att kunna köra kommandot. För att inte bli rotanvändare så föredrar jag absolut, och det hoppas jag ni gör också, att istället använda kommandot sudo. Sudo är ett kommando som vi använder oss för att för tillfället agera som om vi vore rotanvändare. Om jag exempelvis vill tillåta webbtrafik eller HTTP-trafik så skriver jag så här. Sudo för att bli rot, iptables som är namnet på den, minus a input. Minus a input är alltså namnet på den kedja som jag vill använda mig av. Varifrån kommer trafiken? Är det inkommande trafik eller utgående trafik? Ja. Minus a input säger att det här är inkommande trafik den här regeln ska gälla för. Minus p TCP. Protokollet som används är TCP. Alternativ finns ju i UDP och ICMP bland annat. Minus minus d port 80. Minus minus d port står för destination port, alltså vilken är den målport som vill kunna nyttjas i det här fallet. Port nummer 80 är min webbport. Så nu har vi specialiserat exakt vilket det här är. Det är inkommande TCP-trafik som vill till port nummer 80. Sista steget är det där. Minus G accept. Minus G accept betyder att om något matchar det här ska vi jumpa eller hoppa till min regel som säger accept, det vill säga släpp in paketet. IP-tables som är inkommande av typen TCP som vill till port nummer 80 ska vi acceptera, det säger den regeln. Om vi vill tillåta inkommande SSH-trafik, låt oss säga att någon vill SSH till oss, då säger vi ungefär på samma sätt. IP-tables minus A input. TCP-trafik, destination port är i det här fallet 22 för SSH. Om sådan trafik matchas så kommer vi att hoppa till vår accept-regel, det vill säga släpp in trafiken. Kan nämnas att när du kör igång din dator så kommer inte IP-tables att starta per default. För att låta IP-tables starta per default så behöver du säga att den ska göra det. Och det gör man lämpligen genom att starta ett litet skript eller skriva ett litet skript som ligger i Etsy Network Interface Pre-App och kallar det för IP-tables. Allting som ligger i den mappen kommer att köras strax före nätverkskortet startas igång. IF Interface Pre-App före det har startats. Om du gör ett litet skript där som säger till IP-tables att köra igång så kommer det att fungera fint. IP-tables är ett kommandoradsverktyg. Vi använder kommandoraden eller en konfigurationsfil, ännu hellre, för att skapa våra regler.
Om du sitter i en grafisk miljö å andra sidan så finns det ju naturligtvis frontends att använda ihop med IP-tables. Några frontends att nämna kan ju exempelvis vara Shorewall eller Firewall Builder eller Uncomplicated Firewall. Det här är exempel på olika frontends som gör det betydligt lättare att titta på hur vi skapar IP-tables-regler. Och det är precis det som vi har kommit fram till nu. Vi ska testa på att använda IP-tables för att skapa lite regler och se om vi kan släppa in och blockera lite olika trafik med hjälp av brandväggskommandot IP-tables.